Hej! Hej! Kommer du? Kom in! Jo, era radio är klar. Ja, vad bra. Jag som trodde det var banjosträngar. Du kan ställa den där. Fin massa. Vem är det, Annika? Vår radio är klar. Ja, men sätt på den då, så att vi inte missar kvällsandakten. Ja, pappa. Egentligen vill han höra på karusellen. Om du vill öva så har jag tid imorgon. Ja, gärna.